gå framför och bakom oss. Då går du ner till den där stenen som ligger där på vägen. Så vinklar du höger där upp till testledaren. Och hälsa på henne. Hej, välkommen. Hej, hur var du med det? Karol. Karol, ja. Jag har ingen vännen. Va? Och du ska gå MH? Ja, vi ska skrämmas lite. Ja, vi ska det också. Ja, jag ska bara skrämmas. Nej. Hur är du, Karol? Jag ska gå MH. Hur gammal är du då, killen? 15 månader. Ja, lagom. Ja. Eller? Ja, tycker jag. Sen har han varit skadad i bakgrunden. Ja. Så troligtvis kommer han bli jätterädd när du vänder och går tillbaka till mig. Kasta sig till mig, för då går du bakom honom. Och då är han jätterädd om, så det är typ, alltså det är 27 kilo som du är rädd. Ja. Jag har bra. Ja, jag vet. Hon är försäkrad. Ja, precis. Jag vill bara förvarna dig om att han är väldigt rädd om rumpa. Vi ska inte ta dig i rumpa. Du får lukta. Nej, det är min tixgruppa kanske, men hon löper inte eller någonting. Nej. Hon har bort ändå. Hon är nymummad. Hör du, Karat? Det tar vi och plockar på med. Vi tar lite promis. Och sen blir det lite bara snabb hantering. Och sen Ja, så det tror du inte, eller? Jaha, oj, vi får väl se. Men vi får prova, vi ska inte belasta någonting så, utan nej. Att... då gör jag som det. Ja. Står du kvar här och väntar mest, jag tar en promenad. Ja. Kom, Karat. Kom, så tar vi lite promis bara. Kom. Jo, men kom. Kom. Jag ska inte gå nära din rumpa. Nej då, jag tittar åt det här hållet. Du har koll på mig. Ja, jag har koll. Ska vi prova eller? Ja. Lyfter på ena lutt och nippan. Vi skiter i det. Ja. Vi leker. Ja, vi är mycket roligare. Ja. Man ska vara lös under det här momentet. Ja, han är inte skitintresserad till det, så du måste ju verkligen anstränga dig nu. Innan du kastar till mig så säger jag så här: titta upp och gör sånt här lydkast så jag kan ta det, för det fladdrar annars iväg. Ja. Men jag är lite att jag ska fånga det. Ja. Jag är lite så här, jag är typ att jag är pant. Ja, du kan diga släppan. Då ska du så. Och så tillbaka till mig. Perfekt.
kan kliva upp lite så. Det här sitter inte så mycket. Sådär. Här sitter inte så mycket. Okej, vi gör om. Vi gör om. Kan vi göra? Vi gör så här. Ska jag ta den på andra sidan kanske? Nej, vi går bara. Ja. Vi går bara. Så vi ser dem på nästa papp. Ja, det är det. Ja, det går inte. Ja, de går fram till. Jag går före. Släpp efter på halsband. Så. Stryper han. Vi måste gå och göra mat. Ja, du kan stänga av. Jag ser till när jag ska släppa. Lita huvudet nu. Lätt hållna. Jag är inte intresserad. Var glad. Var det gången två eller är det ytterligare? Ja, det räcker. En minut. Thank you.
minuter där. Ta ett steg fram så han ser. Och så släpper jag honom. Stå still och titta där bara. Du kan kalla in annat. Fram och beröm där Lotta, vid overallen. Ja. Klappa om honom där. Så tar du bara kopplet och står upp och står still där. Får se vad hon gör. En runda till. Kommer den hit ner så passerar du så kan hon släppa ner den där medan hon har blicken åt ett annat håll. Ja, kan släppa ner den. Så. Jättebra. Så. Ja, då går vi lite. Varsågod. Vi gör om ett Lotta. För du tappar ut honom lite där. Och vi hann inte dra någonting i skramlet heller. Nu har vi en gång till. Ja, nu har vi provat. Varsågod.
repetitionen klar. Mm. De repar ju på Let's Dance, så får vi det här också. Ja, gå fram och beröm han där vid skramlet. Jättebra. Du kan komma med han till oss. Då ska vi ha promenader. Låt han nosa där. Ja. Titta. Nu kan du gå nära skramlet på din promenad. Och du vänder vid träd där det har en orange-vit snitzel. Ja. Det är tallen eller vad det är. Ja. Det är mest granar här. Jaha, är det gran? Ja, det är det banne då. De har grenar. Samma lika. Ja, och så går vi en gång till. Ja. Och så avvaktar vi till de har... Ja, vi hinner vattna också. Yeah.
Släpp efter på kopplen lite. Men du kan koppla loss. Där han var fram. Bra. Ta av luvan på spöket. Och fortsätt att prata med varandra. Vi kan fortsätta prata med varandra. Ta av. Där, nu har jag tagit kontakt själv. Nu kan hon gå till andra. Du kan inte vänta spöke Lotta och ta av luvan på en gång. Ta av luvan på en gång. Ja, ta av luvan på en gång. Titta vilken fin. Jättebra killen. Titta vilken fin. Ja. Ja.